Fast aktierna går upp och skatterna går ner då och då med dörr, så finns det i alla fall folk som klagar på tiderna. Jag tycker tiderna är bra, ja. Jag tycker det är strålande tider. Det finns folk som säger att det är dyrt att leva. Men det kostar det ingenting att leva. Jag förstår inte varför de gnäller. Själv betalar jag aldrig ut ett öre i onödan. Hur går det till, frågan om? Jo, vänta, ska ni få höra. Hustru min och jag livnär oss på prover. Hela dagen ringer på tamburdörren och när vi öppnar så står det folk utanför som vill lämna prover. Fina saker i burkar, strålande anrättningar. Igår fick vi sill i gaffelbitar, 2,5 meter prinskorv och en burk skurpulver. I förrgår kom det hem ett rebbenspjäll. Ta hit spjället, ska jag prova det, ja. Vi har satt upp en lapp på dörren om att prover är mottagets mellan 11 och 2. Det är strålande tider, härliga tider. Ibland vill jag ha en smul omväxling i dieten. Då går jag och hör ett föredrag om mat av fru Bullen Berglund. När hon har pratat om lungmos och kalvhjärna och sillsallad i 2 timmar är jag alldeles mätt. Blir jag sådär riktigt jättehungrig, då går jag igenom en kurs, en gratiskurs i matlagning för ungkarlar. Då får man smaka av efteråt, alldeles gratis. Tiderna är bra, strålande tider, härliga tider. Äta bör man, annars dör man. Jag vill ha snyggt och trevligt omkring mig. Jag har hyrt en sån där, i sånt där kollektivhus med sopnedkast och porttelefon. De får anmäla sig nere i porten, så talar vi med dem genom porttelefon och hör efter vad de har att bjuda på. Vill de att vi ska prova rysk kaviar, då öppnar vi med samma. Men gubbar med ben i karlstek, de släpper vi inte in. Det är det värsta jag vet. Och så har jag en sån där funkismöbel också. Men det värsta är att alla möblerna är ungefär likadana, så man kan inte skilja på dem. Igår så tog jag fel på sängen och på bokhyllan. Jag la böckerna i sängen och gick och la mig i bokhyllan. Hustru min kom in på morgonen och frågade om det var jag som var världslitteraturens mästerverk. Jag måste skratta så dumt så. Vi har tagit hem alla banden på prov och ska lämna igen dem om ett par år när vi har läst dem. Det är strålande tider, härliga tider. Läsa bör man, annars dör man. En gång i veckan så kommer det hem agenter till oss och vill visa golvbonare och dammsugare. Varsågod, visa, säger jag. Visa dem i hallen och matsalen och sängkammaren och jungfrukammaren och biljarden. Bona sug, säger jag. När de håller på i 2 timmar och det är riktigt snyggt och trevligt, då kör jag ut dem och säger, jag vill inte ha någon dammsugare, säger jag. Eller någon golvbona, jag vill inte ha det. Åh, det är strålande tider, härliga tider. Damma bör man, annars så dör man. Jag har bil också. Det ringde en bilagent till mig och ville sälja en Terraplay. Jaha, så ja. Det går an att visa den på söndag, så ja. När söndagen kommer så kör du fram en fin Terraplay. Och sen kör du Karlsson och vi till Södertälje, där bilfirman bjuder på lunch. Sen åker vi hem igen och utanför porten så stiger jag ur bilen och säger, kör hem med den otäcka vagn. Jag vill inte ha någon vagn. Jag vill inte ha någon bil. Söndagen därpå så provar jag en Osmobil. Då åker vi till Nyköping. Ja, det är strålande tider, härliga tider. Bilar bör man, annars dör man. Mina andra söndagar är också strålande. Nu till våren ska man ut och titta på sportstugetomter. En elegant strålande buss kommer att hämta mig. Sen åker jag ut och tittar på tomter. Ena söndagen är vi ute i Tullinge. Nästa söndag är vi ute i Södra Ängby. Där blir vi bjudna på varm kaffe med bullar. Strålande bullar, härliga bullar. Och sen får vi till Tyresö och tittar på en annan tomt och äter nya bullar. Åh, strålande bullar, härliga bullar. På det sättet bullar vi genom hela Stockholmstrakten. Men vi köper aldrig någon sportstuga. Det är strålande tider, härliga tider. Tomta bör man, annars dör man. Jag har haft radio nu i 10 år. Det vill säga, jag har den på påseende. Jag ringer till en radioaffär och säger, mitt namn är Svensson, Styrmansgatan 56. Var vänlig och skicka hem en radio till mig. Men det ska vara en stor och fin radio. En som man kan duka smörgås på sig. När jag har haft denna radio en vecka så ringer jag till firman och säger, hur länge ska er otäcka radio stå här och skräpa? Var vänlig, hämta den ögonblickligen. Annars så tar jag hyra för det. Och om inte radion är borta om en halvtimme, säger jag. Lånar jag hem en skrivmaskin och skriver en insändare om fallet, säger jag. Och sen ringer jag till en annan affär och så får jag hem en finare radio. Det finns 289 radioaffärer i stan. Så jag kan hålla på med det i 7 år till, jag räknar ut. Det är strålande tider, härliga tider. Lyssna bör man, annars så dör man. Igår kom det upp en gubbe och sa att han ville ha radiolicens av mig. Nej, sa jag. Jo, sa han. Nej, sa jag. Jo, sa han. Nej, sa jag. Jo, sa han. Lämna en radiolicens på prov, sa jag. För jag har ännu inte bestämt mig för om jag ska ha någon radio eller inte. Då steg han in till mig och slog sig ner och så sa han, bäste herr Svensson, sa han, 1 miljon lyssnare har betalt sina radiolicenser och programmet blir trevligare och trevligare för varje år. Kan ni nu inte göra ett undantag i det här fallet, era levnadsvanor, och betala denna enda sak?
Ja, sa jag, det ska i så fall vara med anledning av jubileet, sa jag. Och så fick han en tia. Fast 10 kronor är mycket pengar, har det faktiskt nyhetens behag. Det är strålande tider, härliga tider.